Ja, välkomna till Hur mår Sverige? Och jag heter som vanligt Nils Littorin. Och denna vecka så fortsätter vi att prata om coronapandemin. Och regeringen har nyligen infört nya tuffa restriktioner där bibliotek, badhus, museer stängs och tillgången till att gå och gymma och träna begränsas. Man har obligatoriska munskydd inom kollektivtrafiken och en del andra ganska så tuffa restriktioner. I det läget så har jag bjudit in hit till Hur mår Sverige, Ann-Katrin Engvall. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är doktor i molekylär cellbiologi och har bland annat jobbat som avdelningschef inom bioteknikföretag. Och du har förekommit i debatten nu om coronapandemin och åtgärderna som vidtas runt om i världen. Och du har tidigare figurerat i media i samband med svininfluensan. Den kan vi komma in på lite senare. Skulle du bara kort kunna berätta lite grann mer om vem du är och vad du har jobbat med, vad du har haft för intressen inom ditt yrkesbana och hur du slutligen kom att intressera dig för coronapandemin? Jag är ju då inriktad på immunologi. Och att det blev immunologi, det beror ju på att jag som barn tillbringade väldigt mycket tid på sjukhuset i olika infektioner. Jag var väldigt sjuk från att jag var 1 år kanske. Och hade mässlingen 2 gånger och så vidare. Och massor med lunginflammationer och infektioner överhuvudtaget. Och när jag var ungefär 11 år så fick jag en svår hjärnhinneinflammation och blev inlagd på ett sånt här epidemisjukhus. Och det här var ju då 70-talet början. Och jag var så sjuk och fick ligga i ett mörkt rum, helt svart. Ingen fick prata med mig. Och mina föräldrar, en av dem fick komma på besök en kort stund varje dag. Och jag hade ju jättetråkigt när man är 11 år och bara ligga sådär. Så att då började en massa fantasier i huvudet på mig om hur man försvarar sig och virus och vad som hände med mina symptom och sådär. Jag var väldigt analytisk lagd redan då och det var liksom min underhållning under den här perioden. Så att sen när jag började plugga i Uppsala då så blev det ju, när jag började läsa immunologi så klickade ju allt det här. Det liksom kändes, så här måste jag jobba med. Så det var så det började och det jag höll på med då som doktorand, det var ju den molekyl som kallas för HLA. Som är en, ska jag säga, human leukocyte antigens heter de. Och deras uppgift är ju att presentera det som är främmande för immunsystemet. Och de här molekylerna avgör ju ganska mycket hur bra vi kan försvara oss mot infektioner. Och varje individ är ju i princip unik i sin uppsättning av sådana här molekyler. Dessutom finns det en väldigt, väldigt stor komplexitet, både med antal gener och typer och alleler och haplotyper och så vidare. Så det är ett otroligt komplext system. Men i alla fall, några av de här HLA-DR som jag studerade då, de är kopplade faktiskt till en massa autoimmuna sjukdomar och så. Och jag försökte ta reda på hur har de här systemen, hur har det här bildats liksom? Hur ser evolutionen ut för de här HLA-DR? Hur har det blivit så här? Och på den tiden när man jobbade då med gener var det ganska tidigt. Det här var, ja, vad kunde det ha varit? Kanske slutet, början av 90-talet, 90 typ sådär. Och då tittar man inte på det som fanns, inte uttrycktes som protein i de så kallade introna. Det var skräp som ingen var intresserad av. Men då tittar vi just där i de här för att försöka förstå vad har hänt här och så vidare. Och det som jag upptäckte där var ganska, för mig, en riktig aha-upplevelse. Jag hittade virusmaterial, sådana endogena retrovirus, men också en massa molekyler som hade flyttat runt i genomet och skapat det här viktiga systemet för att kunna försvara sig mot virus också. Men det var en viktig del och då. Ursäkta, så du menar att du
och de du forskade med fann att virusinfektioner hade en slags evolutionär betydelse. Ja, och hade format hela den här familjen av virus. Och det som förvånade mig var att det var hela 23% av de här området som innehöll sådana sekvenser. Vilket var för mig, jag fattade inte, hur kan det vara så här? Och då läste jag, då började jag intressera mig för virologi. Och började läsa böcker om virologi och så. Och då hittade jag en Nobelpristagare som heter Temin. Och 1976 fick han Nobelpriset och han jobbade med leukemivirus. Och han hade samma tankar. Och då bara, alltså det finns ingen annan förklaring. Varför ska vi gå omkring med 23% massa sånt här material i vårt genom? Det är inte bara rester efter virusinfektioner. Det är någonting som inte... Det är mer logiskt att det ska vara... Att vi utvecklas tillsammans, vårt immunsystem och virus, så att säga. Så det var så jag kom in på virologi. Mm. Och då åkte jag på en konferens och jag var ju lite ung och sådär. Och fick väldigt mycket uppmärksamhet och det chockade mig faktiskt. Jag var inte van vid det helt enkelt. Man skriver sina artiklar, vem läser dem liksom, typ så. Och folk kom fram till mig, hej, hej, så jag bara, vad är det här för någonting? Det var en aha-upplevelse. Men i alla fall så var det ju en del virologer som blev väldigt arga på mig. Därför att det stack ju, så här kan man inte tänka, det är fel, det är farligt med virus, vi ska bekämpa. Men jag blev i alla fall inbjuden då till att forska på ett institut i Tyskland som är motsvarande, tror jag, Folkhälsomyndigheten. Mm. Och där jobbar jag med de här frågeställningarna då. Och då lärde jag mig väldigt, väldigt mycket om det här med epidemiologi, hur man ska tänka med smittskydd. De godkände ju också vacciner och allt det här. Så jag lärde mig väldigt mycket av det jag kan om epidemiologi och så där. Så att säga. Och sen så flyttade jag hem för min mamma blev sjuk. Och sen så kom jag in i det här med läkemedelsutveckling och vaccinutveckling och så där jag... var med och designade och utvecklade och producerade vaccin. Så då lärde jag mig mycket om den sidan. Jag har aldrig varit smart på det sättet att jag har tänkt nu ska jag göra karriär. Utan jag har följt lite ditt näsan pekar när jag hittar någonting och så fortsätter jag den vägen. Så för mig har det alltid varit nyfikenhet som har drivit mig. Det låter väldigt intressant och jag har ju själv då i år... doktorerat på infektionssjukdomar och det är bakteriologi då, pneumokocker som är mitt ämne och jag kan ju bara instämma i det du säger om immunsystemet att ju mer man läser om det desto mindre förstår man ett oerhört komplext system antagligen lika eller mer komplext som den mänskliga hjärnan men i alla fall så du varnade för massvaccinering. Var det 2009? När 2009, När svininfluensan härjade som en pandemi i världen. Varför varnade du för massvaccinering och hur togs den varningen emot? Det var ju så här att jag hade inte funderat så mycket på det egentligen så. Men det var så att vi satt i soffan hemma här, jag och min man. Och han är ju då intellektuell och intresserad av att förstå saker. Så jag började förklara för honom skillnaden mellan hur man försvarar sig mot virus och mot bakterier. Och att det är olika. Och att de vaccinerna, de här influensavaccinerna, de styr ju faktiskt immunsystemet mot ett bakteriellt svar egentligen, ett TH2-svar. Och dessutom så är det väldigt, väldigt små delar av det här viruset som man immuniserar mot. Och det gör att det här vaccinskyddet blir ju väldigt kort för den typen av vacciner. Det är ju massor med olika sorters vacciner, så det är ju skillnad på vaccin och vaccin. Mm. Men de här typerna av proteinvacciner, de är väldigt specialiserade och inriktade på en väldigt liten del av viruset, de yttre proteinerna. Och de förändrar sig jättesnabbt och anpassar sig, det sker jättesnabbt. Så att en influensa, om man ska vaccinera sig, då måste man vaccinera sig varje år. Mm. Om man däremot
smittas med influensa, så det brukar man bara få en eller två gånger. Och det beror på att man har ganska mycket vad man kallar för T-cellsimmunitet mot alla de här inre proteinerna, och de ändras väldigt sällan. Jag bara hoppa in där, för att här finns det ju den aktuella debatten om coronaviruset, så har man i media fokuserat mycket på antikroppar mot coronaviruset, men det finns ju flera andra immunsystem hos en människa. Du nämner här T-celler. Vi har vårt mukosala, alltså slemhinneförsvar. Vi har vårt medfödda innata immunförsvar. Ja. Vi har vår hudbarriär. Alltså, vi har väldigt många olika immunsystem som samspelar. Så att bara fokusera på antikroppar. Det blir ju också fel när man pratar om virus, tror jag. Ja, det blir fel därför att ett virusförsvar, antikroppar spelar en underordnad roll i ett virusförsvar. Det är mördarceller, därför att virus, de tränger ju in i celler. Mm. Och där produceras ju miljontals nya kopior. Och det stora hotet och det som man måste bli av med, det är de här cellerna som producerar massa virus. Och det är T-mördarcellerna som gör sig av med dem. Antikropparna behövs bara om du har en väldigt kraftig infektion och du måste liksom fånga upp det som kommer utanför cellerna. Annars så spelar inte antikroppar så där jättestor, det spelar viss roll, men det är inte den viktigaste faktorn i ett viralt svar. Och därför så kan jag bli trött på den där diskussionen när de säger det finns inga antikroppar. Nej, men har man en mild infektion så kanske man inte ens får antikroppar. Mm. Om den är viral infektion, så kan det. Och vad var det? Du varnade för en massvaccinering. Du trodde inte den skulle ha effekt då 2009? Nej, jag varnade därför att man hade tänkt att vaccinera en massa barn. Mm-hmm. Och om man är immunolog så vet man att barn innan puberteten, alltså små barn, de ska liksom träna sig på sin omgivning, och då tål man de här infektionerna mycket bättre. Det har ju talats om barnsjukdomar. Får man de här barnsjukdomarna när man är äldre, då kan man bli dösjuk. Och det är därför man har en bättre förmåga att bygga upp ett immunförsvar utan att ta så stor skada av det innan när man är liten. Så därför så såg jag det så här. Det här kommer ju vara katastrofalt att vaccinera en massa barn och förstöra för dem i framtiden när de är äldre. Kanske de får en jättetuff influensa som de inte klarar av. Liksom. Mm. Så där var det min fokus, att vi ska inte vaccinera massa barn. Mm. Och sen så hör det till faktor då också att jag hade, när jag jobbade med vaccin där, så hade jag sett en massa rapporter kring år 2000. Sådär. Massor med vetenskapliga rapporter om hur barn sprider smitta och så vidare. Jag tänkte, men det är ju självklart, barn har inget, det är ju så. Man behöver ju bygga upp sitt immunförsvar när man är barn. Varför kommer det så många rapporter här om hur barn sprider smittor och att de är så farliga och de är problemet och så vidare. Men jag tänkte bara att det var konstigt. Och sen då när den här svininfluensan kom så kopplar ju det liksom att jaha, det här var planerat sedan ett tag tillbaka. Att prova den här, att stoppa smittspridningen hos barn. Och jag kände att det var fel att göra så. Man offrar alla de här friska barnens framtida hälsa. Men eftersom vi visste då också när jag hade tittat på data så att den här infektionen är mildare än en vanlig infektion, vanlig influensa. Liksom. Det är väldigt få som dör. Så att du såg stora risker med en du såg risker i alla fall med en massvaccinering av barn. En annan risk också, och det var att man hade, eftersom man skulle göra en massvaccinering, så är det väldigt svårt att hinna producera så här mycket vaccin på kort tid. Och vad man gjorde då för att kunna ha mindre mängd vaccin, det var att förstärka det här vaccinet med ett extra starkt adjuvans som heter hajleverolja. Och jag vet att det används, eftersom jag hade jobbat med det här, så det används framgångsrikt för att bryta tolerans, som det heter. Det vill säga, när jag vill ha immunsystemet att reagera mot egna proteiner, liksom, då kan jag bryta tolerans med det här. Så därför så kändes det inget vidare att man skulle liksom testa och vaccinera så himla många barn med någonting som man aldrig hade testat förut. Jag kan bara lägga till att ett adjuvans, det är ju någonting man kopplar till. Ett,
liksom den vaccinprodukten Ja, för att få ett starkare immunsvar och ett mer effektivt svar egentligen. Och beroende på vilken adjuvans man väljer så kan man få till exempel då olika typer av oftast milda biverkningar. Precis, och det gäller ju liksom att välja det klassiska adjuvanset eller förstärkning, immunförstärkarna kan vi väl använda som ord, är ju aluminiumsalter av olika slag. Men sen så har man ju gått över och vill testa en del av de här nyare då för att få, och det är just så det här problemet att det är svårt att få ett viralt immunsvar med den här typen av vacciner som fanns då, då. Så nu har man ju gått över till en helt ny typ där man egentligen en slags variant av genterapi där man liksom får de nya vaccinerna att gå in i celler och produceras där så att det blir som en fabrik för ett vaccin. Vi ska komma in på det. Vi ska komma in på de nya vaccinerna sedan. Jag tänkte bara avsluta det här med svininfluensan. För att sedan så vet vi ju att flera hundra barn och unga fick narkolepsi som en fruktansvärd sjukdom och som kan skapa oerhörda problem och lidande för en människa som de fick då, ja, delvis i onödan då, va? Så att sett i backspegeln, hur ser du på dina varningar, och blev du liksom ifrågasatt som att du var liksom mot vaccin, att du var någon här foliehatt som inte lyssnar på vetenskap och så vidare? För att, jag ska bara vara väldigt tydlig här att jag menar, både du och jag har forskat kring vacciner och vi är ju för effektiva vacciner som är väl utprövade och som stoppar allvarliga sjukdomar och död. Det är inte det det handlar om. Det handlar om att man måste var liksom försiktig och använda försiktighetsprincip och titta noga på, som du gjorde då, på datan. Alltså jag förstod ju att det var rätt så milda. Och en annan intressant sak ska jag berätta faktiskt. Jag fick någon sån här rapport från Kanada där man hade tittat på de som hade dött. Och då hade man gjort en chock. För dem en chockartad upplevelse eller upptäckt. Man såg att att bland de som dog så var det en överrepresentation mot de som hade vaccinerat sig årligen mot influensa, säsongsinfluensa. Så att man i princip hade vaccinerat bort den här kontinuerliga uppdateringen som man faktiskt gör. Alltså vi går ju omkring i en miljö och vi är hela tiden exponerade för massor med virus. Och vi blir oftast inte sjuka av de här viruserna, men vi uppdaterar vårt immunförsvar. Och det stoppar man ju då med den här säsongsinfluensavaccineringen hos de äldre. Så att de, när det kom en ny influensa som inte hade dykt upp förut, då faktiskt så dog de i större omfattning, de som hade vaccinerat sig varje år. Men också de äldre klarar sig bättre, och det kunde jag se att det berodde på att de hade haft Asiaten och Hongkong tidigare i liv. För det stämde med åldersspannet precis. Så det gav dem ett skydd så många år senare. Det tyckte jag var väldigt intressant. Ja. Om vi då rör oss framåt i tiden till nutid. Hur ser du på den kommande massvaccineringen mot covid-19? Vad finns det för fördelar och nackdelar? Nu har man inte riktigt presenterat exakt hur det kommer att se ut i Sverige, men många länder kommer ju vaccinera väldigt brett så att säga, och jag hörde någon företrädare för, om det var Folkhälsomyndigheten eller regeringen, jag kommer inte ihåg riktigt, som sa att vi även skulle vaccinera barn i Sverige. Kan du kommentera kring detta? Jag tycker att det skulle vara fruktansvärt därför att om man nu får en bred immunitet mot den här naturligt, då klarar du av alla mutanter som kommer. Och det kommer du kanske inte göra om du inte har varit exponerad och plötsligt vaccinerar dig. Då när ditt vaccinskydd tar slut och du inte får ett nytt vaccin, då är du mottaglig för alla de här mutanterna. Precis av samma skäl som
när det gäller svininfluensa. Men nu så tror inte jag att det kommer bli ett jätteproblem i Sverige. Och det är helt enkelt därför att smittan har florerat i ett år. Så att min bedömning är att det är så många som har varit smittade så att det finns en ganska bra flockimmunitet som kommer bromsa. Både för de som har varit smittade men även för de som inte har varit smittade. Så smittspridningshastigheten när det kommer mutanter kommer att kunna dämpas på grund av att vi har en bredare T-cellsimmunitet. Det är min tro i alla fall. Så att vilka skulle du säga bör man vaccinera mot covid-19? Alltså, ja, jag tittar ju lite på vaccinen och de verkar ju inte riktigt kunna stoppa smittspridning. Utan det finns ju ändå exempel på att folk blir smittade trots att de har varit vaccinerade. Jag tittar på Modernas vaccin till exempel. Men det man ser tydligt det är att svårighetsgraden av de här covid-19-infektionerna, de minskar ju. Det är färre som blir väldigt, väldigt svårt sjuka. Och det jag kan tänka mig det är ju de som ligger i riskzonen för att drabbas av de här väldigt svåra infektionerna. Det är de man i första hand ska infektera. Möjligtvis också de som jobbar kanske med äldre eller så, om de inte har varit infekterade för att inte utgöra minska risken och så. Det är vad jag tycker i första hand. Barn ska man låta bli om de är friska. Det är vad jag tycker rent spontant. För att man gör en större skada än nytta där. Det kommer inte påverka. Min bedömning är att det har gått så långt. Så att massvaccinera mer än ett år efter. Eller ett år efter att det här har blivit liksom spritt i hela världen. Det är inte särskilt effektivt. Och det kommer inte ha så stor effekt tror jag. Det enda länder som man kan tänka sig att om vaccinet är effektivt det är ju Norge och Finland och de som inte har varit exponerade alls där kanske skulle kunna göra nytta men det beror ju på då hur pass långt den här mutationsgrejen har kommit om hur pass effektivt de här nya vaccinerna kommer ta de här nya varianterna jag tror ju i det fallet är ju Modernas vaccin det som har en del delar som inte ändras lika mycket som kanske är det bästa. För att du skriver på din Facebook-sida bland annat att om just hur det ser ut i England just nu med deras premiärminister Boris Johnson där man har lockdown i delar av landet. Tror London är väl i någon form av nedstängningsfas just nu. Och där du skriver så här att Boris Johnson rider som en Don Quixote iväg på sin åsna driven av ouppnåeliga drömmar om att rädda sitt England från den elaka mutanten. En kamp han kommer att förlora. Det är förutsägbart för dem som förstår. Ja, därför att det kommer gå ännu fortare med smittspridningen och det är i princip omöjligt att låsa in sig förr eller senare. Min bedömning är att alla i hela världen kommer på något sätt bli exponerade förr eller senare av någon mutant eller någon. Det här kommer bli ett sånt coronavirus som kommer cirkulera runt och vi kommer exponeras då och då. Liksom. Men det kommer inte bli den här digniteten som det har varit nu. För det är lite speciellt i år. Det här är lite speciell pandemi eftersom det är inte det att det som är onormalt är inte själva viruset. Det som är onormalt är att spridningen, liksom, det spreds ut i hela världen på en gång. Och det är väldigt unikt. Det har nog inte förekommit tidigare, tror jag. Så att om jag förstår dig rätt och din tankegång är att fördelen då med att vaccinera riskgrupper det är att de har väldigt stor risk för att avlida, eller jämförelsevis då stor risk att avlida. Men problemet eller risken om man vaccinerar till exempel barn eller unga och friska det är förutom då att de riskerar eventuella biverkningar och att de då har väldigt liten risk för att liksom dö eller bli allvarligt sjuka, den finns ju knappt om man inte tillhör riskgrupperna så att de riskerar då att få biverkningarna men ingen fördel plus det som du säger då att om man vaccinerar så får man ett specifikt skydd mot just den variant av viruset som florerar just nu. Men när det muterar så har man inte det skyddet kvar. Men om man får en naturlig infektion, då får man ett bredare skydd. Är det rätt tolkat? Ja,
helt rätt. Du tar liksom även besläktade varianter. Och jag tror att det är en av orsakerna till att det är många som har asymptomatiska infektioner. De har haft andra coronaförkylningar tidigare som har gett dem det här skyddet. Och det rör sig om 80-90% av populationen någonstans. Mm. Och det finns ju en anledning till det. Visst, vissa är ju mer mottagliga, men det är också det att de har ett visst, vad ska jag säga, ett partiellt T-cellsskydd som skyddar dem från att få den här infektionen. Och det är därför heller de inte får några antikroppar, för att så fort de blir infekterade så kör T-cellsimmuniteten igång och raderar ut de här cellerna. Så de får aldrig några höga virusmängder i kroppen, och då behöver man inte så mycket antikroppar. Jag vet också att du har skrivit och tyckt mycket om världens svar på coronapandemin. Bland annat kring detta då med lockdown, som Sverige kritiseras väldigt flitigt och ofta för att vi inte har stängt ner vårt samhälle tillräckligt. Tittar man ute i Europa så har vi länder då som Italien som har haft enormt hårda restriktioner, lockdown, munskyddskrav. Där man ser alltså människor stå i långa köer för att få utdelat mat för att de har blivit arbetslösa, restauranger, arbetstillfällen har försvunnit. Det finns liknande situation på vissa håll, på andra håll i Europa, i Spanien till exempel, är det många småföretagare som har farit extremt illa under den här perioden. Berätta lite om dina egna personliga liksom, erfarenheter av detta och hur du ser på det rent vetenskapligt. Alltså, jag befann mig ju i Spanien, i södra Spanien. Jag hade åkt dit i början av mars. Och vi har lägenhet där. Och det var som en... Från ena dagen till den andra blev det ett väldigt obehagligt samhälle. Allting... Folk började gå omkring med mask. Det började åka omkring poliser och militärer på gatorna. Det var helt öde. Det fanns ingen mat i butikerna. Man fick stå och köja. Gick jag ut och skulle handla så var jag förföljd av en polisbil som kontrollerade att man inte gick för många steg utomhus. Grannarna rapporterade och anmälde barn som var ute och studsade en boll på någon gemensam uteplats. Vi hade våra närmaste grannar, de var ute och gick på taket, för där har vi en stor takterrass, för att man behöver röra på sig, man vill inte sitta instängd. Man mår ju väldigt psykiskt dåligt av att sitta instängd och inte få röra på sig. Och de gick då där uppe, och då så hörde vi hur det kom militärhelikoptrar och liksom, ja, ni får inte gå här och så vidare. Så det var en väldigt otäck stämning. Och en viss tid varje kväll så liksom åkte det runt såna här militärbilar som spelade såna här nationalistiska sånger som Viva i Spanien och militärmarscher och sådär. Och folk gick ut på balkongerna i munmask och liksom som robotar och applåderade så här. Och jag kände, vad har jag hamnat liksom? Det kändes som att jag var i DDR ungefär. Mm. Det var otroligt obehagligt. Och jag mådde ju inte bra psykiskt, för vi var van att träna varje dag. Jag mådde så otroligt psykiskt dåligt, så jag kan förstå folk som tar livet av sig, som är ensamma, som inte klarar av det här. Jag var där, tror jag, 10 dagar var vi där. Och jag har aldrig mått så dåligt i hela mitt liv. Det låter ju som ren militärdiktatur. Det var militärdiktatur, och jag kan säga att jag fortfarande trauma efter det. Men det var väldigt skönt att komma hem till Sverige. Mm. För att här, man kunde ändå vara ute och träna. Man får ju liksom vara försiktig så man inte kommer nära folk som är sköra eller sådär, va. Man får ju tänka sig för liksom. Men man hade ändå en möjlighet att själv fatta beslut, att jag kan gå en promenad eller så vidare. Och det var otrolig frihet, måste jag säga. Mm. Och det gjorde ju att man mådde mycket bättre. Men sen så har ju min man Bosse, som är duktig med ekonomi, så han har ju räknat lite på det där. Och han räknade att om man räknar med att ungefär man har räddat 500 000 människor till livet med den här i hela världen, då skulle varje människoliv kosta 100 miljoner kronor bara för att rädda ett liv.
Och han berättade för mig också då att om man ska liksom räkna på hur mycket en sån här person producerar under hela sitt liv, så kan det gå upp till kanske 10 miljoner. Mm. Och det är alltså, det kostar 10 gånger mer än vad den här personen kan bidra. Och då tänker man, vad kommer det få effekter för annan behandling i framtiden? Mm. Vilka medel satsar vi på, till exempel cancersjuka eller andra? Det är ju inte alls i närheten av de här siffrorna. Mm. Och det är ju liksom inte värt att stänga ner så här. För det är som du säger, alla konkurser, alla småföretag som går i putten. Och där så, vi var ju tillbaks där i höstas nu för att kolla lägenheten. Och då, alltså alla bekanta, de hade ju gått upp så där en 10 kilo och var tjocka. Liksom. De hade ju suttit instängda. Mm. Och folk gick omkring med de där munskydden och de kladdade på dem och satt under hakan och näsan stack ut det. Och jag tänker, hur effektivt är det här egentligen? Mm. Inte alls, eftersom det har inte påverkat smittspridningen, det här munskydds. De har fortfarande haft ganska mycket folk som har dött i Spanien trots de här stränga restriktionerna. Så att det visar ju lite hur ineffektivt det kan vara. Ja. Och jag menar, det finns ju ofta så jämför man då. I den svenska debatten så har media jämför då alltid Sverige med grannländer som då har haft färre antal döda, färre antal smittade och så vidare. Men man ska ju samtidigt veta att den här makabra liksom dödsräkningen som media sysslar med, om man ska ge sig in i den, så ska man ju veta att det finns 20-25 länder som har fler antal döda per capita än vad Sverige har. Det finns 30-40 länder som har värre smittspridning sist jag kollade. Mm. Och samtliga de här länderna har haft lockdown, munskyddstvång, stängt sina skolor och så vidare. Så att det är ju inte så enkelt att man bara kan välja ut våra grannländer som råkar ha klarat sig bättre och säga att Sverige har misslyckats genom att vi har haft ett öppet samhälle. Det finns också flera studier som har kommit som visar att det inte finns någon korrelation mellan dödlighet och lockdown. Utan det är sannolikt andra faktorer som spelar roll. Jag kan prata om vilka faktorer som jag tror spelar roll. Och det är gener och det är dina förfäders tidigare sjukdomshistoria som spelar roll. Och också saker som beteenden du har, men även saker som hudfärg och vad du äter och sådana saker kan spela väldigt stor roll i vissa sammanhang. Så att man utvärderar inte det här, utan man bara säger att det är munskydd och det är lockdown och så vidare. Men det visar sig att det inte funkar, utan Norge och Finland, de kommer råka ut förr eller senare också, tror jag, när de väl öppnar. De hade turen att stänga ner under en period innan den här smittan var så etablerad. Men hur länge ska de isolera sig från resten av världen? Det är ju svårt i en global värld att leva så, tror jag. Mm. Så min tro är att de kommer drabbas också så småningom. Och Danmark ser man ju redan att smittspridningen är på gång där och de kommer få effekter av det. Tror jag. Och det har blivit väldigt, jag tycker liksom debatten har blivit ganska tuff och hård. Alltså både Tyskland och Danmark och Storbritannien sysslar ju politikerna där ibland med ren alltså pajkastning mot Sverige. Ja. Precis som att vi skulle ha önskat livet ur våra gamla och sjuka eller så, va. Men man ska ju veta att innan 2020 så var ju den etablerade kunskapen om pandemier, så var ju inte lockdown, var inte något man föreslog som en förstahandsåtgärd. Och nu har ju då... Inte. Mm. Fortsätt, varsågod. Nej, och sen så har WHO har ju till och med nu i efterhand företrädare sagt att lockdown bör inte användas som och kanske som en absolut sista åtgärd. Liksom. Men inte alls på det här sättet som man har gjort nu. Nej, det går inte. Ska man stänga in ett virus, då ska man göra det i den punkten där det sprids ifrån, i så fall i Kina. Liksom. Då kanske det hade gått, men det var redan utspritt. Så att det är en omöjlig uppgift. Men så ska man veta att det är skillnad på virus och virus.
det här är ett virus som har förmågan att sprida sig otroligt snabbt. Det är väldigt svårt att stänga in den här typen av virus. Och det är det som gör det komplicerat att ha den här typen av. Det är skillnad med sådana som smittar långsammare där man har möjlighet att isolera. Liksom. Men den här typen av virus är jättesvårt. Tiden går snabbt när man har roligt, höll jag på att säga. Men det går snabbt även när man har ett intressant samtal. Jag har några frågor till bara som jag ska försöka hinna med. Du sa det att dina grannar i Spanien hade gått upp i vikt. Och vi vet att alltså avlock när de hade varit inlåsta. Det är inte så konstigt när man inte får vara ute och röra på sig. Sannolikt så förvärras de flesta sjukdomar av inaktivitet. Mm. Eller väldigt många i alla fall. Vi vet ju också från studier från flera olika länder, Italien, USA, att fetma, kraftig övervikt, metabola syndromet är riskfaktor, en allvarlig riskfaktor för att få svår covid-19 sjukdom. Och nu har regeringen i Sverige då, om vi återvänder hit, sagt att man begränsar det här med att man får gå på gym. Och man stänger simhallar och olika rekreation. Alltså nu har jag läst att barnen i Stockholm får inte lov att idrotta längre. Inte ens utomhus. Hur ser du på den typen av åtgärder? Håller Sverige på att liksom anamma en europeisk linje här nu? Det tror jag. Därför att jag tror att det är politiker som fattar de här besluten. Liksom, för att de har påtryckningar kanske. Eller för att de vill göra väl. Eller vad det är så. Men jag tror att det här är direkt skadligt att införa såna här saker. Jag tycker att det här kommer inte ha så stor effekt. För vilka är det som dör och vilka är det som blir svårt sjuka? Jo, det är folk som är äldre, som är inom äldrevården, inom hemtjänsten, inom de på sjukhus och så, som har cancer och så, eller saker där de inte har ett fungerande immunsystem. Det är de man ska skydda. Att förhindra barn att idrotta kommer inte spela någon större roll, för att många barn har redan haft det här och de har dessutom ett bra skydd. De kanske inte ska träffa 95-åriga mormor, farmors mor, liksom sådär. Men annars så tycker jag att det är i verksamheterna som jobbar med de här äldre som man ska. Och det där har det funkat jättedåligt, och det har jag varit väldigt kritisk till. Att många vikarier och folk som kanske inte kan ta till sig de här rutinerna, de har ingen erfarenhet och så vidare. Varför agerar man inte där? Och dessutom så finns det ju saker man kan göra för de gamla, till exempel se till att de får en bra näringsstatus och så vidare och så vidare. Det finns saker man skulle kunna göra bättre, och det är där som jag tror att det har blottat de stora bristerna i vården av våra äldre. Där tror jag man kan agera. Det här andra, det kommer inte ha någon betydelse egentligen i det stora hela, vad jag tror. Sen vill jag ju inte säga att men vi ska inte följa restriktioner eller så. Det kan jag ju inte göra. Det vill jag inte göra. Men jag tror att det kommer ha väldigt lite betydelse personligen. Ja. Jag förstår. Jag är ju nästan sån så att jag säger att man går och tränar ska man göra. Ja. Liksom. För att det är så pass bra för hälsan på lång sikt. Och det, att friska barn skulle smitta varandra eller bidra till smittspridningen på något viktigt sätt när de är ute och spelar fotboll, det kan jag liksom bara inte tro. Nej. Jag tror inte heller att friska människor som medvetna om liksom riskerna, håller avstånd på gymmet, spritar av maskinerna och så vidare. Man kan också begränsa hur många som ska vara inne på gymmet och så här. Men jag tror det är jätteviktigt att folk fortsätter att motionera. Men just det som du skriver också på din Facebook om det här med, du skriver så här: det är inte så mycket den generella smittspridningen som dödar, utan avsevärt mer den speciella smittspridningen till riskgruppen, främst i äldrevården och till de som servas av hemtjänst. Och det var lite det du var inne på nu. Ja, precis. Och jag har ju sett det här dumheterna som folk påstår, att man blir återinfekterad, liksom, man blir inte immun och så. Och det har ju
varit något som har stört mig väldigt mycket. För att det, kan man immunologi så förstår man att man blir immun. Men, och det är väldigt viktigt för det dämpar framtida infektioner med liknande virus. Men då har man haft den här PCR-testen som du pratade om här med mig. Att den ger falskt positiv och då tror folk att de har fått det igen. Och det tycker jag är väldigt negativt för många av de här som har haft det här. De behöver egentligen inte oroa sig för att de ska smitta någon annan med just det här coronaviruset. Mm. Det kan man vara nästan säker på om man förstår immunologi. Så att om man inte har ett otroligt defekt immunsystem, men det är ju, då skulle man inte klara av några infektioner skulle jag gissa. Nej, och just det här PCR-testet som har varit standarden för att det har blivit jättekonstigt, måste jag säga då. Jag är själv läkare, alltså det normala är ju att en läkare tittar på symptom och ser då att här har vi feber, hosta, tunghandling, kan det vara covid-19? Vi tar ett test, ett PCR-test och ser om viruset finns i luftvägarna. Så att först så har man en misstanke och sen så understöds den misstanken av ett test. Men nu så gör man tvärtom. Nu testar man brett. Man gör många fel samtidigt, men man testar en massa människor utan att de liksom har någon konstaterade. De har inte träffat någon läkare som har ställt någon preliminär diagnos eller någonting. Utan de får ett positivt testsvar, men de kan vara helt asymptomatiska. Det kan betyda att de har haft viruset för en månad sedan och att de är immuna. Och det finns väldigt mycket problem relaterat till den här masstestningen av människor utan... hur ser du på den? Jag har ju tittat lite grann på hur man har gjort de här testerna och jag läste en publikation som liksom är grunden för de här PCR-testerna som är en sån här qPCR. Och jag måste säga att jag har ju kört mycket PCR i min dag och undervisat om det. Och någon så amatörmässig designad test tror jag aldrig jag har sett. Felaktiga designade verktyg som inte passar ihop och sådär. Alltså det var som gjort för att det skulle bli liksom dåligt. Och sen en annan stort problem det är att man kör 45 cykler. Och det gör man aldrig i PCR därför att det är en så känslig metod. Så att den kan ju fånga upp väldigt små mängder. Och det är bästa sättet att amplifiera en massa ospecifika saker är att köra på det där sättet som de gör. Sen så tror jag att de har ändrat testen lite grann, men det ändå i grunden var det ingen bra designad test. Så att risken att få falskt positiva skulle jag säga är hög. Sen så vet jag också att det har ju varit massa tillverkare som har tillverkat de där testerna i mängder som har både tillverkat själva positiva kontrollerna på samma ställe som de har tillverkat ingredienserna till testet. Och då har ju de här ingredienserna blivit kontaminerade så att liksom, det är ju också falskt positiva. Så att, just det här som du säger om, ursäkta jag bryter in, men jag tror för de som lyssnar som inte kan PCR-tekniken, jag har själv aldrig jobbat med den heller, men jag har läst om det och jag har just det du, en av de sakerna som du beskriver det är ju då att med hjälp av den här metoden, den är väldigt känslig, så kan man i till exempel luftvägarna hitta små delar av ett virus eller en bakterie eller någonting annat som man letar efter. Och sen så kör man den här metoden i cykler. Ja. Och för varje cykel så amplifieras det genetiska materialet tills man kan få en positiv signal. Och det som du nämner då, att om man kör den här cykeln väldigt många gånger, så enligt litteraturen så riskerar man då att få det du kallar för falskt positiva, det vill säga någon som inte är bärare av eller sjuk med viruset får ett svar att de är sjuka. Så är det.
Var det ungefär rätt? Det är ungefär rätt. Det var jättebra att du förklarar. För att ibland så tänker man ju inte det när man själv håller på. Liksom. Men det är bra att du förtydligar och så. Men problemet är ju just att den här testen är så extremt känslig. Så att det är så viktigt om man ska göra sådana tester att vara så noga hur man designar själva testen. Så att man får så hög specificitet som möjligt. Och det tycker inte jag man har gjort här. Nej. Eller inte initialt, och det blir ju ett problem liksom hela vägen. Ja, för risken är ju då till exempel att man falskt positivt testar människor som då måste vara hemma från jobbet, ja. Som man smittspårar deras omgivning kanske, och så blir det en massa andra människor som måste tro att de är smittade och inte får umgås med folk och så vidare. Så att det blir ju väldigt stora samhälleliga konsekvenser plus att man då överdriver alltså hotet från det här viruset. När man säger att ja, men nu har vi tiotusentals smittade här liksom, och så kör man, nu kommer jag inte ihåg om det, alltså jag tror man kör något sånt här typ 200 000 test i veckan numera. Alltså. Ja, visst. Och liksom, om man då har en falsk positiv, låt säga att det är ett jättekänsligt test så att det bara är typ 1% som är falskt positiva, men det blir ju ändå väldigt stora konsekvenser. Och de som blir falskt positiva, det är ju just de som inte kanske har så mycket symptom, skulle jag gissa, där de har väldigt smitt, förstår du? Ja. Och jag tror att det enda test som egentligen skulle vara relevant, det är ju såna här T-cellstester där man tittar på T-cellsimmunitet egentligen. För att där, det är ju mera, och då, de är väldigt dyra i och för sig, men å andra sidan så ger de ett bättre svar. Liksom. För det här är ju helt hysteriskt, tycker jag. Jag tycker egentligen, då kände jag från början att hysterin är mycket större hot än själva viruset. Liksom, för att så har jag känt i alla fall. Så jag har redan i mars har jag börjat informera och försöka liksom titta på olika hypoteser som kommer fram liksom, för att ja, lugna folk och få dem att förstå vad det handlar om. För jag tror det är det som är problemet, att det finns väldigt få som beskriver vad händer, hur ser det ut, vad kan vi förvänta oss och sådär på ett bra sätt. Utan det blir liksom ad hoc, och så blir det liksom väldigt snabba beslut och folk hänger inte med. Och då blir ju folk rädda. De agerar inte rationellt kanske. Antingen blir de rädda och låser in sig, eller så blir de struntar om det, för de orkar inte ta till sig. Det är de alternativen som finns, tror jag, som jag har sett i alla fall. Och istället då för att ge konkret information, det här är det som är farligt, så här fungerar det, då kan folk agera mycket mer rationellt när de förstår varför ska vi agera på det här sättet. Det är vad jag skulle vilja se sett från början lite mer, att man gav lite bredare information. Liksom. Ja. Faktiskt. Så man kan ju säga att du har ju, tiden är på väg att ta slut här, men jag tycker det är intressant för att du har ju både en historisk erfarenhet från svininfluensan, och du har din egen barndom där du var sjuk med olika infektionssjukdomar. Du har arbetat med detta under många år med infektioner och vaccin. Du har en lägenhet eller en semesterställe nere i Spanien, så du har fått känna på lockdown. Och du har också då, är ju svensk och bor i Uppsala och vet vad den svenska strategin har för fördelar och nackdelar. Så att det känns som att man har talat med någon som har kunskap från lite olika håll, och det har varit intressant. Är det något som du vill tillägga som vi inte har pratat om? Nej, alltså jag skulle bara säga att jag tycker att det är viktigt att folk, individerna, ska tänka sig igenom, behöver jag vaccin och vad är riskerna med det här? Och man ska absolut inte vaccinera sina friska barn, det är mitt råd. Och vill du ta vaccin, jag tror inte att man dör av det. Faktiskt, jag tror inte det är så farligt. Jag tror den största risken med vacciner är inflammatoriska problem, för att det här sätter igång inflammation, därför att det är ett typiskt virusfar som brukar sätta igång inflammation. Så du får
kanske kan få triggning av inflammatoriska sjukdomar, skov och så vidare hos vissa. Som, och så. Och det kan ju vara övergående eller så kan det bli förvärrat, vad vet jag. Och sen så, det är den risken jag ser. Och sen så möjligtvis att man kan få hos vissa, alltså att det rör sig i genomet. Eftersom man försöker sätta in någonting som upplevs som ett hot. Och då kan man stimulera de här virusarna som finns liksom, i genomet. Eller virusdelarna. Om jag säger så. Och då kan man strukturera om, och de flesta av de cellerna som blir så, de deleteras bort, men hos vissa kanske man kan få cancerförändringar eventuellt. Men det är ju, jag tror att det kommer vara väldigt ovanligt faktiskt. Mm. Okej. Tack så jättemycket för det här samtalet, och för er som vill veta mer om Ann-Katrin Engvall och vad hon skriver om corona, så kan jag uppmana er att följa henne på Facebook, där hon och hennes man kommer med nästan dagliga uppdateringar. Så gå in och följ henne där, och vi syns snart igen. Om ni tycker det här samtalet var intressant, så tveka inte att prenumerera på min YouTube-kanal Humor Sverige, för jag lovar att det kommer fler intressanta samtal. Tack så mycket en gång till, Ann-Katrin. Tack själv. Ha det så bra.